Jävlar, det var kvar i den. Den här känns som att den är i storlek med mina bilar. Polera pickuppen. Jag kanske skulle liksom kunna spara en begagnad bil på att lära mig vad fan det är för något jag har där hemma. Alec, du ska ju själv få botten där. Ja, absolut. Bara 5 minuter så blir det stor skillnad. Skulle jag lägga typ 7 minuter till så skulle det vara enorm skillnad. Jag hade en repa som jag faktiskt störde mig på och den försvann ta mig fan på. Och en halv minut så var den borta. Man så märker, enkelt. Det blir roligt när man ser resultat. Och hur mycket rabatt får man då? Men det kör vi, rabatt på rabatt. Rabatt på rabatt, det gillar vi. Peder och Henrik, vi står utanför Autodude. Yes. Varför gör vi det? Därför att det är goda tider och i goda tider ska man ta hand om det man har. För att det håller och sen så om man tar hand om det man har så älskar man det mer. Och man måste inte köpa nytt, eller hur? Du menar att man inte ska sälja bilen som jag gör när man är smutsig? Och köpa en ny som är ren. Det här går inte. Nej. Sälja en ny bil. Nej. Men så här är det. Autodude har talat om för oss att polera bilen är ganska viktigt om man ska hålla den fräsch. Ja. Dels så är den snygg och den håller sig fräsch och håller sig bättre i värde. Det är faktiskt så. Så är det. Till en är det inte så jäkla jobbigt att göra det här själv. Och framförallt så är det inte så jävla dyrt att köpa grejerna. Man kan köpa allting man behöver för att göra en proffspolering för 2-3 tusen spänn. Och det kan kosta 15 tusen att lämna in den. Absolut. Så vi ska lära oss det här idag. Lära oss, ja. Ja. För jag någon gång... Och lära er naturligtvis. Ja, så försökte jag med en sån här jättesnabb... Jag blev rädd. Ja. Jag brände lacken, tänkte jag. Jag har aldrig försökt. Jag har däremot betalat andra för att göra det. Så nu men vill jag lära mig. Ja, men vi blir bättre människor. Vi gör ett försök. Ja, och får bättre bilar. Min behöver kärlek. Ja, min behöver inte så mycket kärlek, för den är nästan ny. Ja. Men hunden har klätt sönder lite grann, så att det kanske behöver lite. Vi går in i butiken och kollar vad de har. Kom nu, Ulrik. Ja. Absolut. Fan. Nu ska vi göra bilarna rena och fina. Ja. Hallå där! Rena och fina bara! Tja! Ja. Fan, ja. Nu har du gett in på något du inte kommer klara, tror jag. Är ni nervösa? Inte det minsta. Du som borde vara nervös. Ja, du har själv sett honom på dopp. Jag är taggad. Du är taggade? Ja. Ja, det blir skoj då. Ja, vi ska lära oss hur man polerar. Ja, jag är sant. Ja. Och vi vill köpa grejer också. Ja, vi vet för att kunna polera. Helt enkelt. Ja, ni behöver lite grejer, men jag tänker vi stiger ut på lagret sen och... Ska vi kika på bilarna först? Tror du ser vad det är? Ja, vi går ut och kollar. Några repor på. Oh ja! Och för, annars fixar vi det. Alltså, allting syns ju bättre i det här ljuset. Ja. Min är nästan ny. Men den kanske har lite repor. Eller den har lite repor i bak, vet jag. Ja, hundrepor. Den har lite repor, även om de är helt nya. Ja. Men den har vi några förhoppningar. Den här har ganska många repor. Han är ju inte repor utan någon fågelskit. Fågelskit. Som inte har suttit fett. Och det brukar man kalla på lite botten. Jag är nyfiken på poleringsskadan. Eller parkeringsskadan här. Ja, den här har jag inte gjort. Inte du? Det är alltid någon annan. Ja. Här är ju typ lite färgskrap. Typ från vad du lovat emot. En annan bil eller staket eller något. Okay. Jag är nog färg från något annat som jag... Jaha. Men så liksom fastnade i lacken och det brukar man klämpa det på. Men här ser ut som att det gått igenom klarlacken. Ja, det går mycket bättre. Men det finns ju sådana här pennor och grejer eller vad kan man då liksom... Ja, man kan använda pennor för att fylla igen repor men då är det mer tillfälligt resultat. Och lena då så blir det permanent. Kollar vi på huvudena, ser ni här, så ser det ut som det är massa spindelnät liksom. Det här är ju jättemycket små repor. Ja, det är små repor. Swirls brukar man kalla det, eller tvättrepor. Det uppstår när man tvättar och när man kör med bilen och är busenkelt att få bort. Det är roligt, nu är ni i egna bilar så Alec, du ska ju själv få bort det där. Ja, absolut. Och det är målet i alla fall. Jag är väldigt nöjd med det här för att det känns som att du har mycket, mycket mer jobb än vad jag har. Ja, jag vet. Jag tänker jag polerar lite bak där hundarna har varit och jävlats. Och sen tar jag en kaffepaus. Du har lite mer att göra. Jag har mycket att göra. Ska vi gå ut på lagret så plockar vi upp lite grejer som vi kommer behöva. Ja. Men innan vi lägger vantar på så ska ni också lära er teorin bakom poleringen. Förstå lite. Yes. Så att du är förberedd. Varje gång jag är här så brukar jag stjäla någonting. Du får inte ringa polisen, för det är liksom en del av grejen. Det känns lurigt att jag byggt polemaskin när vi ska prata om det. Ja, Peder, det här behöver ju en polemaskin. Är det den finaste till mig nu då? Det här är storsäljaren och som passar både för nybörjare och den lite mer kräsna entusiasten. Okej. Okay. Tokia. Bra! Och jävlar, jag är inte så van att köra lagervagn. Fyller har ni här? Vi har ungefär 7000 olika bilhållsprodukter. Åh, herregud. 80 olika varumärken. Och här har vi plockat lite mer grejer. Det är polemedel. Det behöver ni. Lite olika modeller som jag kommer berätta mer om sen. King Carter. Ja. Cut. Är det bra skiten? Det är riktigt polish. Bra skiten. Det är det vi säljer mest av för polemedel. Finish. Och... Den där är spännande. Det där är nog något för dig, Peder. Polish coat. Den heter All in One. For dummies. For dummies. Tack. Jag har sån lust att jag får så här tics att jag vill stjäla saker. Kan man tvätta bilen med schampo som luktar cocktail? Då vill jag tvätta bilen oftare. Och så mikrofiberdukar, det behöver man en drös idag. Vet du till vad?
Och mikrofibra. Ja, det berättar vi sen. Och så ska vi ha några... Jag är inte helt dum i huvudet. Nej, och så har vi lite medel här med. Du vet, jag stal en sak sist jag var här. En torktrasa. Ja. Jävlar vad bra den är. Den drar ju upp liksom 400 liter. Ja, eller 4 liter är det ärliga svaret. Men det känns som att det är 400. Foam. Premium foam pad. Ja, ja, men det är trissorna. Vem som helst. Ja. Ja. Nu har vi allt. Här som jag säger, grabbar, hade vi en plockvagn som vi använde på laget för att plocka och packa alla ordrar, och det här var lite roligt, för här såg vi ju att av 12 olika ordrar, ett fack är en order. Ja, precis, så hade vi 3 olika polemaskiner här. Och det är något som vi verkligen ser på Auto, att vi säljer ju hejdlösa mängder med polemaskiner, och det ökar hela tiden. Så det är väldigt roligt. Och varför ökar det då? Ja, men vi tror att det är fler och fler som vågar polera själva. Nu har ju kommit polemaskiner som är mycket mer nybörjarvänliga, de är lättare att använda, och då är det fler som vågar komma igång med det. Och förhoppningsvis så kommer ni också till den här insikten idag att det inte var så svårt. Det mesta jag betalar för en polering är närmare 60 000 spänn på min båt. Och då får jag ont i magen när jag tänker på det. Jag kanske skulle liksom kunna spara en begagnad bil på att lära mig vad fan det är för något jag har där hemma. Vi har ju polermaskiner i många olika prisklasser. Det vi säljer mest utav är ju polermaskinspaket för 2 000-4 000 kronor. Och då får du allt man behöver för att komma igång med polering. Mm. Maskinen, trissor, medel och sånt. Den här känns som att den är i storlek med mina bilar. Polera pickuppen. Ska jag ta dem? Jag tar den här stora, ja. Jag tänkte ta en liten, jag tror man... Bättre. Jag tar den här och den här. Försiktig. Det här blir bra. Min är inte, den är ni inte jättebehov av en polering, förutom med lite smårepor, eller? Ja, du det... som polerproffs kanske tycker att den är behov av. Alltså, jag tycker att den är jättefin. Vi gillar inte om man säger måste, så här, för ni säger måste jag polera, måste. Nej, måste. Ambitionsnivån är väldigt, väldigt olika. En del kan tänka sig att lägga 1-2 timmar på polering en liten söndag förmiddag, och en del kan lägga 30-40 timmar på en bil utan problem och polera i många olika steg. Men innan vi drar igång liksom hands-on, så tänker vi köra en liten teori genomgång. Okej, välkomna till Autoluts poleringsskola. Måste man gå i en skola? Man måste inte gå på problem med aktiviteter. Ja. Alla har inte möjligheten att besöka oss här kanske, eller ha en polare. Så om man inte har möjlighet där, då finns ju faktiskt Autoluts poleringskurs här på YouTube. Men det finns kakor så länge. Man måste absolut inte gå en poleringsskola, men förhoppningsvis så kommer detta göra att ni får lite grunder att förstå vad polering är. Man vill ju veta det. Allting är mycket enklare och mycket skojigare om man vet. Ja. Så är det faktiskt. Tycker du också så, Peter? Nej. Man kan polera de allra flesta ytor. Glas, plast, lyktor till exempel, som du var inne på, Alrik. Jag vill se på den lyktor, ja. Kan man polera burkarna? Man kan säga eller, att allt... Kan man polera den här? Ja, man kan säga att allting som är blankt eller allting som ska vara blankt kan man polera. Det vi brukar säga först för att man ska förstå vad polering är, det är att det finns ju olika typer av sandpapper som har olika grad, och de tar ju bort olika mycket. Men även att du slipar i ytan, som kanske är lite läskigt, så blir det ändå en finare och finare yta. Och det är för att man börjar med grovt sandpapper, och så tar man finare och finare. Och sen blir det lent som en barnrumpa till slut. Det finns olika polermedel och olika sådana polertrissor som slipar i lacken. Men det kan låta lite... Den här är hårdare liksom. Den här är mjukare. Ja, precis. Kan man... Jag har hört att lacken på till exempel Tesla är urusel. Mm. Kan man liksom polera den? Eller försvinner den då? Nej. Klarlacken, det kommer gå igenom lite där. Klarlacken är mycket tjockare än många tror. Och många är rädda för att bränna igenom klarlacken. Ja, det är det man är. Ja, och lacker är lite olika hårda. Ofta är det liksom lite finare bilar. Volvo, BMW och sånt där till exempel. Brukar ha lite hårdare lack. Och sen lite billigare bilar brukar vara mjuka. Men det finns undantag. Tesla, vad man nu lägger det. Ja, och fina, det är inte, alltså typ en Ferrari har ju också jättekonstigt. Så det är omöjligt att säga det här eller det kommer funka för att få bort den eller den repan. Men det som vi med 100% säkerhet kan säga är att du kan börja med den här kombinationen, och då kommer det bli mycket bättre än vad det var innan. Och sen innan polering, det fina med det också är att man får prova sig fram. Och hur många kan man polera en bil nu då? Man brukar säga att hallå, man kan polera... Jag bara pratar. Du är så här skolbarn. Bäst sitter längst fram och räcker upp handen. Jag vill veta hur det var med hur många gånger man kan polera. Man brukar kunna polera någonstans mellan 10 och 50 gånger ungefär. Men det är också jättesvårt att säga, för det beror ju på hur hård och djup klarlacken är. Eller tjock. Men också vilken kombination och hur mycket du polerar det. Ett steg eller flera steg. Jag kan lära alla en sak. Jag tänkte ta min Camaro hit idag. Ja. Och så sa han som har gjort den åt mig att nej, det ska du inte alls göra. För att den lacken är matt. Och då får man inte
polera den. Nej, när du polerar då gör du saker och ting blankare. Exakt. Så, det hade ju varit jättedumt. Det är dumt att polera. om man har lackat en jättefint mapp och så polerar man den så blir den blank. Ja. Det som är väldigt bra att ha med sig när man ska komma igång med polering, det är att förstå att det är kombinationen mellan polermedel och polertrissor som avgör hur mycket som slipas. 8 stycken. Ja, och det här är 8 av kanske 150 olika modeller vi har i vårt sortiment. Och det kan vara ganska svårt att veta vilken man ska ha. Men när man köper vi har ju paket på de här, så får ni det ni verkligen måste. Hörrni, vi måste gå och polera nu. Jag får panik av det här. Det är några grejer som du får lugna med. Men hur många timmar? Så en timme till 30 timmar på att polera bil? En timme till 30, sa du? Ja, men det är bra. Det som är bra att hålla koll på det är att en lack i liksom genomskärning är så här, det är metall i botten och sen har man en form av grundfärg och sen är själva färgen då, så har du en blå bil så är det en blå färg och sen är klarlack som är genomskinlig. Det är här själva reporna sätter sig i, klarlacken, och det är också det man polerar i. Just. Och det här polerar man olika mycket i beroende på vilken kombination man har av trissa och medel. Om ni tänker det här, det var ju det du hade rätt mycket av, Alrik, på din bil. Just. Mycket, mycket små tvättrepor som vi kallar detta. Jättemånga små repor, det blir som ett spindelnät liksom. Och här ser vi också, det här fotot är faktiskt från din bil. Jag var ute och tjuvfotade den innan. Och här är efter man har polerat då. De där reporna, det kan man liksom likna med jättemånga små ven liksom. I toppen på klarlacken. Och för att få bort dem, då räcker det med att man slipar bort ett väldigt tunt lager. Just det. Och kollar vi på de här reporna istället. Det ser väldigt tråkigt ut faktiskt. Det där är lite tråkigt. Det här kan ju vara att man måste vara någon som har nycklat den. Nycklar eller man har kört in i någon häck eller man har gått emot med någon väska. Om det ser ut så här istället. Jag tar en kaka kommer inte till. Om det ser ut så här, då är det en typisk parkeringsskada. Och då förstår ni att då har ni gått igenom hela klarlacken, gått igenom färgen och ibland ner till metallen till och med. Ofta är det en annan färg, typ gult så. Det är ju grundfärgen då som är den färgen. Och nu då. Så ska vi se här. Om vi tar till exempel det här medlet. Som är ett väldigt snällt skonsamt medel ihop med den svarta trissan där. Det är ju den allra snällaste kombinationen. En mjuk skumtrissa med ett väldigt snällt medel. Då polerar man bort ungefär så här mycket. Men det är ofta tillräckligt för att få bort de snällaste reporna. 3 av 3 står på den här och 2 av 3 på den där. Ja, och den här står 1 av 3. Okay. Så det är ju steg 1 då. Och detta är ju liksom om man gör en trestegspolering också fin. Blir det prov på det här sen? Ja, det blir prov sen. Praktiskt prov. Det är inga mer frågor. Ja. Men en sak som är väldigt viktig innan vi går igång och polerar, det är att man polerar endast på en 100% ren bil. Ja, så det är viktigt att den är väldigt, väldigt ren. För annars så riskerar man bara att sabba och det gör det ännu värre. För då kommer du polera på kanske en massa sandkorn och sånt där. Och då blir det bara värre. Det finns ju i regel 2 olika typer av maskiner. Den du håller i, Peder, det är den roterande maskinen. Den är farligare, tänker jag. Den är mer svårare, eller inte rekommenderad för en nybörjare. Nej. Då tar jag den. Den här går så här. Precis, det här är det som kallas för oscillerande. Den roterar och har ett kast, så den skapar en oregelbunden rörelse. Och då är det mycket, mycket mindre risk att man gör fel. Just det. Men i praktiken omöjligt. Varför finns båda då? Den där är mer effektiv och för proffsen. Så den går, vet du vad du sysslar med, då går det där snabbare. Jag vet vad jag sysslar med. Och den där är bra till större bilar eller båtar och sånt där. För den, i och med att den är mer effektiv så avverkar den snabbare. Så tiden då är det den jag behöver. Det är den du behöver. Men det är den här jag behöver. Jag skulle kunna ha sån här med dubbla, eller? Det finns också, eller hur? Nej, det är rätt old school. Det är old school, ja. Jävlar, det var kvar i den. Jag tänker att jag säger bara något om det är något som ser knasigt ut. Okay. Annars är det bara att köra på. Okej, och vi kör en gröna. Grön på grönt. Kör vi här. Ett tips är att håll ner verktyget mot bilen innan ni startar det. Du undrar om man kan göra cirklar eller rakt och så. Ja, är skillnad. Det där egentligen spelar inte jättestor roll. Alltså det är lite skitsamma för att komma igång. Men om det finns något som är rätt så ska man ju tänka på att man får jämn täckning. Ja. Och då är det generella tipset att jobba upp en yta ungefär 50x5 cm, något sånt där. Och så jobbar man höger och så lappar man ner, kör vänster. Och så lappar man ner och sådär, så kör man först sen man horisontella och sen vertikala. Och så gör man det 3-4 gånger och sådär. Och sen ett tips till dig, Peder, kan ju vara innan vi startar maskinen så kan man liksom trycker ner fördela ut medlet lite så. Och sen är den emot och sen startar man maskinen. För annars så blir det skvätta. Jag har lärt mig det nu. Vad var du nu då, Peder? Kör.
Men jag vill köra på min bil. Ja. Kör här, du har fixat till så fint. Häng med kameran till min bil istället. Den är mycket mer intressant. Nu duttar jag lite så här innan. Det är väldigt viktigt. Många gör misstaget att de startar maskinen här. Men det får man inte göra. Nu börjar hända grejer. Den blir mindre direkt alltså. Hur fort ska jag köra då? Du kan gasa på, ja. Full gas? Ja. Och jävlar. Märk, vad tycker du om tekniken? Jag tänker att om det är någonting jag ska kommentera. Det är ju ingenting nu när du har en ny bil och så. Men här är det ju en kant som är större risk att du liksom sliter mer på när maskinen ligger mot den. Ja, man ska inte ha den på den. Ja, något du kan tänka på är att ligga den parallellt mot den här ytan. Ja, okej. Okay. Då blir det jämntryck. Men det är lite nytt. Det är ingenting man behöver vara rädd om. Men jag skulle säga att jag är redan klar för den här repan är redan borta. Ja. Då tar du en duk och sen, det här är medel som löser... Ska jag ta bort den nu? Ja. Den är borta. Den är fan borta redan. Ja. Helt magiskt. Helvete. Vad smidigt. Hur mycket bra, men nu, jag har ju mest skador här på bakluckan, där. Repor, som man faktiskt känner nästan lite grann. Är inte du klar än? Och så har någon fågel gjort någonting där. Mm. Det här, så här kan det bli med fågelskit om man inte tvättar bort det tidigt. Ja, då liksom bränner det in här. Och, ja, så det är inte bara repor man tar bort, utan det är sånt som fastnar i lacken också. Ja, det ligger ovanpå, ja. Ja. Men om man har tagit bort den här nu, mer än där... För du sa ju att man inte fick ha skit i trissan. Måste man byta den där trissan då? Man kan rengöra trissan under tiden man polerar. Okay. Man kan blåsa ur den eller typ gasa ur den med ha en borste typ. Okay. Man funkar med tandborste eller så säljer vi specifika poleringsborste för rengöra trissan. Vi kör det här. Sådär, Alex. Det gick jättebra ju. Det gick jättefort ju. Jag kanske inte har hållit på tillräckligt länge. Vet man när man är klar? Ja, det är en ganska vanlig fråga faktiskt. Och vi brukar väl säga, eller det är väl egentligen till när du ser att medlet börjar bli liksom oljigt och genomskinligt. För då är medlet förbrukat, om man säger. Ja, det är lite oljigt så här nu. Så jag borde egentligen köra en gång till då, lite mera medel och ja, så en lägga på med. Och det är ju om man vill få bort ännu mer repa. För här ser man ju att fortfarande finns repa. Ja. Och ibland kan det vara så att den här kombinationen av medel och trissa, den är inte tillräckligt aggressiv för de här repen. De är ju för djupa för just dem. Det. Och då får man byta till en... lite tuffare kombination av trissa och medel. Och man får prova sig fram. Just det, eller så kör man två gånger. Eller så är det här good enough för dig. Så det har man ambitionsnivå. Absolut, man kan köra en gång till, ja. Både. Du är en jättefin lokal. Det är väldigt lyxigt här. Och helst ska man hålla på inomhus så man inte får pollen eller skräp eller grus eller så blåser. Ja, det här är ju helt optimala förhållanden. Vi har ju ett till och med ventilerat utrymme här som har filter så att det ska vara helt dammfri miljö. Men det har inte alla tillgång till. Ja, och utomhus då? Går det? Man kan absolut polera utomhus, men då rekommenderar vi att kolla koll på väderprognosen så det inte börjar regna eller blåsa mycket och så. Och skugga. Men det kan man absolut köra. Och skugga, ja. Mm. Precis. Okej, okay, jag vill fortsätta tag. Ja, det var kul. Vi kan göra så här. Jag tar bara lite medel. Det här är ett lösningsmedel som får bort polymedelsresterna. Och det gör man för att kontrollera ytan. Och då är det rätt bra att ha en lampa. Man kan ta någon ficklampa, pannlampa eller mobillampa. Kan du snabba på? Och då ser du ytan. Ja, men det blir det är mycket mer lyster. Mycket bättre. Ja, det är mycket mer lyster. Färgen framhävs ju väldigt mycket bättre här än om man jämför där också. Oh ja. Men det är fortfarande en del av skojigt så att jag vill fortsätta en stund till. Ett lite tips kan vara att ha sladden över din axel sen. Det ser prost ut. Ja, så riskerar man inte att kliva på den och du har lite att jobba med. Ja, nu kör vi här. Är vi färdiga för det här eller ska vi gå på mer? Ett vanligt liksom, hinder för många och en rädsla de har är att de är rädda att de bränner igenom lacken. Som man säger. Men det behöver man inte vara orolig för om man inte gör något riktigt knasigt. Så att här till exempel nu när vi har tydlig något som vi vill bli av med. Ja. Då kan du liksom köra på den ytan. Jag kan hålla på och köra en stund. Lägg lite mer tryck och våga. Då kan du gasa på lite mer och köra den där. Då kör vi det. Så ska vi se om vi får bort den där skiten. Och för att kontrollera nu då, så är det bäst att ta medel, spraya på lite och så tar du duken och tar av. För att polymedelsresterna kan vi säga liksom dölja vissa repor så här. Så det är bara bra att ta av lite. Så har vi någon med duka här kanske vi kan fylla på. Det blir bra. Jag tänker torka bort hundregel. Ja, oj, det här jag fick du för någonting då? Jag vet inte.
Interior detailer. Exakt. Bra. Han som köpte bilen och han sa att han hade försökt polera bort det här flera gånger och inte lyckats alls. Så att det är jättestor skillnad nu. Så du är bättre håller av honom då? Jag är mycket bättre. Nej, men det är väl bara att fortsätta. Så jobba, ja, men det här är också en anledning till att man ska polera, eller ska bör polera för att bevara värdet också på en bil. Oh ja. För det är inte så kul att sälja en bil om Nej. Du har inbränd fågelskit. Och alla bara säger, oj, vad är det där för någonting? Mm. Ja. Men det känns som att det har varit syre här till väldigt, väldigt starkt. Mm. Så att små grejer finns kvar, men det här är stor skillnad. Mm. Vad har vi här då, Ulrik? Här har vi, de här två är ju gått igenom, det känner man att det är här. Precis, det här, ser man, här är ju klarlacken, ja, som har gått igenom. Så det här går inte att få helt bra. Nej. På något sätt. Det är ju möjligtvis med en penna som man kan fylla eller lacka om för att lacka göra om, det, ja, helt. Ja, men visst, absolut. Det går ju mycket, mycket bättre med enkla medel, tror jag. Men här tror jag att, här känns det inte som att det har gått igenom ordentligt. Nej, precis. Det här kanske är någon färg eller någonting, ja, som ligger ovanpå. Och hela den här repan, den är ju 10 cm lång. I slutet här, det har gått igenom, ja, klarlacken. Det går inte ändå, men den här änden, det kommer nog kunna försvinna helt här. Man får prova sig fram. Ja, men då kör jag. Så jag tänker du testa här. Nu är det lite så här, det går så här. Finns det risk att man bränner just den där biten? Den man... där grejen skulle jag faktiskt vara försiktig med i och med att klarlacken gått igenom. Ja. Den. Jag tror inte det är så jätte... För det här är nog så fin klarlacken om man säger den här bilen. Men man märker ju att det är sämre kvalitet på vissa för att då kan det nästan släppa här. Ja, just det. Och sånt. Och även när man tvättar bil och sånt blir det... Men problemet om man nu slipar att det finns en kant som man slipar just på den kanten och inte på... Ja, du menar så, överlag här vid ja, inte. Eller, ja. Ja, den är ju känslig för den kommer ju den blir mer blottad. Mest, ja. Ja, precis. Ja. Så det är en bra grej att tänka på. När du typ polerar att man skulle köra här, att du först polerar du där och sen där. Där så det inte blir inte går över hela kanten tiden. Hela tiden. Nej. Nej. Men nu kan du ju köra mest här uppe då vid den, yes, skadan vi hade där. Den här har nästan försvunnit. Det är, ja, väldigt 30-40 sekunders polering nu. Ja, ingenting ju. Och sån stor skillnad på. För nu, det här, alltså, man måste gå nära för att se att det finns kvar. Jag tror vi kan ta en vända till på den här. Ja. Och den här har ju nästan försvunnit hela, fram till dit, där det inte går att ta bort. Och den här har blivit lite mörkare också. Så det är så jäkla skillnad på, vadå, 30 sekunders jobb. Ja. Ja. Och inte så svårt. Och det är, inte så läskigt heller. Inte tog läskigt. Och väldigt belönande. Nej, och polering är ju, som du sa, man får lite mer smak och man får prova sig fram och ofta får man lite blodad tand. Och ja, och så måste man inte ta hela bilen heller, för det är ju flera timmars jobb. Ja, och gör man det själv så här också, då är det ganska låg kostnad ändå relativt för att köpa en polermaskin. Men det kan ju verkligen bevara och höja värdet på bilen, ja, väldigt mycket när man väl ska sälja den sen. Och händer någonting med bilen kan man gå efter och fixa det och sen så, ja, som sagt, inte göra hela bilen varje gång. Ja. Det verkar jättejobbigt, men att fixa det som verkligen är stor skillnad, det är ju tacksamt. Du, bilen ser jättegammal ut här. Det är alldeles disigt och det lyser ju sämre också. Det här gör ju en lite tråkig syn på en annars så fin bil. Ja. Och det är lätt att polera plastlykta också. Eller får vi se här nu. Det får vi se. Men som du nämnde så sabbar ju det helljuset också. Helljuset och helhetsintrycket på bilen. För det här ser nästan ännu värre ut, ja, än den här. Och jättemycket små repor som skapar den här hinnan. Men också UV-strålning som bleker plasterna. Just det. Så det blir liksom grådassigt. Men det är samma princip här. Så det är bara att polera på. Ska vi ta bara en del av det här först kanske? Ja, testa ovankanten där. Det här var mjukare och mycket mindre fart än den andra. Ja. Det här var ju som en tandborste. Det kan du se. Härligt, det grejer blir det här. Jajamän. Och det går att fortsätta en stund till. Det är bara att fortsätta, ja. Vi ska ta hela. Det är en jävla skillnad bara på, ja, den lilla. Ja. Och den här maskinen, den har vi inte nämnt så mycket. Det är ju en batteridriven minipolermaskin. Som man kan bygga om från roterande till oscillerande. Så det här är, okay, en riktigt bra problemfixare kan vi säga. Man hittar små repor här och var och sånt. För att den kan man byta olika fästplattor på. Men nu är den så, alltså roterande, inte isolerande? Nu är det oscillerande. Den är det. Men okay, den oscillerar väldigt lite just nu. Det är, okay, bara 3 mm slag. Men man kan göra... Ja, jag har sett den rör sig, ja, lite grann. Bara 5 minuter så blir det stor skillnad. Skulle jag lägga typ 7 minuter till så skulle det vara enorm skillnad. Ja. Så att det... Tiden man lägger ner mot resultatet man får, särskilt när det är så här lite gärna
dåligt från början. Det är ju jättestort. Ja, och det är ju det här. Det finns ju fortfarande lite kvar som man skulle kunna gräva. Men någonstans behöver man bestämma vad är ambitionsnivån för dig. För du kanske har fler ytor på bilen. Och hur många timmar vill man lägga på det? Man kan bara ta en... Alltså man måste inte hålla på och lägga en hel dag heller. Man kan gå ut och fixa 4 små fel. Ja. På en timme eller 2. Så det är liksom... Och tröskeln för att komma igång med polering, den är ju mycket, mycket lägre än många vill. Ja, jag har fått den här bilden för att man måste stå där nörda och hålla på. Liksom, ja. Mm. Ja, men man kan bara gå ut och göra det. Och det blir så bra, så blir man glad också att det går så fort och det är så pass bra. Hur har det gått? Titta då. Ja, det är en jävla skillnad nu. Det är väldigt skönt. Skulle jag lägga på 10 minuter till skulle det vara enorm skillnad. Ja. Men det går så fort, det tänkte inte jag. Jag har liksom bävat för att de här har varit lite fula. Ja, men det är mycket bättre. Du, vad har du? Jag var ute på lagret. Okay. Jag hittade en massa hundgrejer. Kolla. Den här filten är skitbra. Den suger upp 14 000 liter vatten, den där. Ja. Och sen vet du vad de har? De har ju ett systerföretag som håller på med massa belysningsgrejer. Ett koppel, hundkoppel som lyser och ett en koppel som lyser. Wow. Och det där, är det lyser. Ja, det är själva koppel. Alltså jag förstår, det håller den. Hur coolt är inte det? Det är fantastiskt coolt. Jävligt coolt alltså. Enzo kommer bli kanon. Enzo, ja, någon har ju säkert en hund som heter Enzo. Min heter ju Vito. Vito! Ja, jag ville bara visa att de hade balla grejer. Det är bra. Gå tillbaka med det där nu. Ja, jag går tillbaka med det. Ja. Eller gå och köp det för tusan. Helvetet har frusit till is. Ja, men det går ganska bra. Ja, vad tycker du? Offensivt är det så. Ja. Gör jag något fel? Ja, men om du ser ut att vilja säga någonting. Ja, men... Jag tycker det ser bra ut, men, kanske att Alrik lyssnade något bättre än dig på lektionen. Så det känns som att Alrik har några tips att ge till det här kanske. Vi ska försöka hålla den här jämvikt sådär. Inte hålla på. Så... Nej, men du kan ju fel. Jämvikt, inte så här bara den lilla biten. Men det var väl inte så svårt. Fortsätt då. Det var väl inte så svårt. Ska det är väl jätteroligt att du står på polerar min bit. Ja, jag tar hand om det här. Det gick bra alltså. Det gick mycket enklare och... Du hade lite mer jobb än vad jag hade. Men, vet du, jag hade en repa som jag faktiskt störde mig på. Och den försvann ta mig fan på en halv minut så var den borta. Ja. Så det blir ju tydliga resultat. Det blir roligt när man ser resultat. Ja, det är roligt. Man får inte det här stå och nörda flera timmar. Nej, utan man får, wow, och så blir det färdigt. Ja. Alltså... Och så jävla svårt var det inte. Nej, till och med du och jag fixade det. Ja. Ja, och det var kul. Det var kul. Ja. Du... Jag ska nu ta bilen, sätta mig i den och kolla om Autoduts butikslarm funkar ända till garaget. Oh. Det kan ha ramlat in något i mitt bil. Okay. Vi syns på jobbet. Ja. Du, tack för en snabb och bra kurs. Det var roligare än jag hade väntat mig. Framförallt så var det enklare och det blev bättre resultat än jag hoppas på. Ja, jag tycker det är jättebra. Ni var väldigt duktiga. Till med Peder. Det var inte vi som duktiga. Det var liksom grejerna som var bra så det var enkelt att göra det. Ja, men det krävs inte mycket för att komma igång. Nej, med det. Det är det. Så att, och alla som vill göra det här nu då? Ja. Ska man gå din... YouTube-kurs alla har ju inte möjlighet att komma hit och få en lektion här uppe i vår klassal. Så, men vi har ju ett YouTube-klipp på... Annars kan man ringa Peder och han kan berätta allt. Man kan göra av sig till dig annars, tycker jag. Kan du sprida orden vidare? Och sen så har ju faktiskt vi kommit överens om att de där hemma ska få schysst erbjudande nu. Just det. Om man vill komma igång med polering och beställa hem ett poleringspaket från oss. Så man kan använda samma produkter som ni testade med. Och hur mycket... Rabatt får man då? Ja, men vi har ju en redan rabatterade priser på de här paketen. Okay. Men vi kör en automotorsportkod här nu då, som ger ytterligare 10%. Så det blir rabatt på rabatt här. Det är bra. Vi fick räkna på det och fråga chefen en extra gång. Men det kör vi. Rabatt på rabatt. Rabatt på rabatt, det gillar vi. Så, och då är ju paket så man får allt man behöver för att komma igång. Och det var ju det vi använde här. Det är ju maskin, medel, triss och sånt. Enkla grejer. Men samtidigt. Alltså samtidigt. Men det var lite kvar där, bara jag tar det. Vad fan? Kom igen nu! Sådär kan vi göra på dig, tycker jag. Så. Nu fick jag bort det jag ville där.